vara i februari när jag skulle kliva upp, så kände jag i låret, det var som det tog stopp. Det högg och det irriterade, ja det verkte och det gnog. Det stramade ända upp på ryggen, ja det vart aldrig nog. För jag hade fått flög i benet, ene benet var inte som för. Och jag grönne går det över, ännu får jag dras med till jag dör. Finns det nögre dröper eller nögre andra kuröki att ta, som biter på denna flögen så att benen mitt blir bra. Så jag gick där hemme på baken och jag grönne för mig själv. Det är i alla fall inte bak i nacken som jag har varit så skral. Men har det inte varit bättre under hela denna dagen, så får jag nog ta bussen och resa till doktorn i stan. För jag har fått flög i benet, ene benet är inte som för. Kan det tänkes det går över, ännu får jag dras med till jag dör. Finns det nögre dröper eller nögre andra kurer till att ta, som biter på denna flögen så att benen mitt blir bra. Så jag kom till doktorns väntrum, satt och väntade på min tur. Till slut fick jag komma in till en doktor så tvär och sur. Han sa jag skulle vara tyst, la stetoskopet emot mitt bröst. Men när han mente att jag var frisk, då vart jag vedervärdigt bisk. Jag sa till doktorn att jag har ju fått flög i benen, ene benen är inte som för. Kan det tänkes det går över, ännu får jag dras med till jag dör. Finns det nögre dröper eller nögre andra kurer till att ta, som biter på denna flögen så att benen mitt blir bra. Doktorn kliar sig i huvud och sa att detta var inte lätt. Sen tog han upp till låda en recept för skrivningsblankett. Han sa att om du stryker på, så denna salva så kan det gå. Men kom aldrig någonsin mera hit, och aldrig kvinnfolk och aldrig mer sprit. Då kan du bli tå med flöget, och ene benet detta kan bli så för. Det kan tänkas det går över, du släpper dras med till du dör. Nu har du fått min ordination och ett salve som du ska ta, som biter på denna flögen så att benet det blir bra. Och jag gjorde som doktorn sa, på några dagar så vart jag bra. Men det vart ju som lite trist, när en båt brännvinne och kärleken mist. När jag såg en affa i blåbärstia, så kom grannfrua förbi med en hink. Jag frågade lite som försiktigt om hon ville smaka på en liten drink. Nu har jag fått tillbaka flöget i benet, ene benet är inte som för. Inte tänkbart det går över, jag får nog dras med till jag dör. Och finns det nögre dröper eller nögre andra kurer till att ta, så går jag heller med flöget och blir aldrig mer.
fungera bra. Nej, då går jag heller med flögen och blir aldrig mera bra.